Sådär, välkommen tillbaka till den andra sessionen under eftermiddagen. Och där ska vi prata om projektet 100% elektrifiering av distributionsfordon genom systemoptimering och nya affärsmodeller i godsterminaler. Så det handlar alltså om elektrifiering av kommersiella transporter. Och det är Roland Elander som är projektledare på Sustainable Innovation. Och vi ska börja med att prata med honom precis som i den förra sessionen. Och sen så får vi med oss Adam Holmer från Vattenfall Network Solutions som erbjuder laddlösningar för kommersiella transporter. Så vi börjar med att hälsa Roland välkommen. Vad bra, tack så mycket. Trevligt att få vara med. Spännande tema idag. Ja, tack för att du är med. Var sitter du någonstans och pratar? Som omväxling så sitter jag på kontoret på Drottninggatan i centrala Stockholm. Men jag är projektledare på Sustainable Innovation och också chef för vår affärsutveckling och hela mobilitetsområdet. Vi har ju tre verksamhetsområden där mobilitet är ett. Sen jobbar vi med energisystem och också fastighet och samhällsutvecklingsfrågor kring hållbar omställning. Ja, men spännande. Bara en nyfiken fråga. Hur många projekt har ni igång på Sustainable Innovation nu samtidigt? Ja, parallellt så har vi ett 30-tal projekt igång samtidigt. Samtidigt med en ganska liten organisation så är vi en 10-12 stycken. Det betyder att vi jobbar extremt mycket i nätverk. Så vi jobbar med ett par hundra aktörer mer eller mindre parallellt. Mm. Spännande. Hur många projekt har du igång parallellt? Ja, 7 tror jag. Ja, det är imponerande. Jag håller på och jobbar med Almedalen nu så att det är intensivt fram till jul. Ja, vi är tacksamma att du är med och berättar om projektet. Ja, det är ett intressant tema. Och jag vet ju att ditt projekt började ganska nyligen, men kan du inte berätta vad det handlar om helt enkelt? Jo, nej, det har ju en lång titel, men det vi tittar på i det här projektet, och vi jobbar i ett par andra projekt inom FFI med liknande frågeställningar, och man har ju pratat mycket om vehicle to grid till exempel, det är välkänt. Det vi tittar på, det är mer terminal to grid, alltså en godsterminal till elnätet. Och just det här då, 100% elektrifiering, det är tillsammans med Bring. Och vi jobbar också med Linköpings universitet vad gäller affärsutvecklingsdelarna. Och sen har vi med Lunds universitet vad gäller teknikdelarna med professor Mats Alakola där nere. Och med finansiering i det här fallet då från Energimyndigheten. Och det vi gör är att vi bygger ett scenario väldigt detaljerat. Att man lämnar förbränningsmotorer och går helt till eldrift. Och en sån här terminal kan ju ha då från 30-40 fordon. Från 3,5 tonnar, typ sådana Mercedes Sprinterbussar, upp till rätt tunga, alltså Volvo FL, lite tyngre lastbilar. Och det kan vara från en 30-40 stycken upp till 200 i en sån här terminal. Och då blir då terminalens interaktion med elnätet, hur man elektrifierar terminalen. Ofta är det en fastighetsägare som inte är transportören som är Bring i det här fallet. Så att vi jobbar väldigt interaktivt med fastighetsägare, elnätbolag. Det är också upphandlade åkerier som kör transporterna. Bring och DHL, de här äger ofta inte fordon själv utan då en aktör där. Vi har tagit med fordonstillverkarna så vi jobbar med Volvo och Scania. Och som sen kommer in i det här då, Vattenfall Network Solution, det finns andra företag också som liksom jobbar med battery as a service, charging as a service, energy as a service, solar as a service, allting as a service. Och våra grundläggande frågeställningar är hur ser samverkansaffärsmodellerna ut? I vems balansräkning lägger man de olika investeringarna? För de är avsevärda. En tung lastbil kostar 2-3 gånger så mycket om den är eldriven jämfört med fossildriven och så vidare. Och det är också andra investeringar. Sen är det ett helt energisystem som ska optimeras framförallt mot effektuttaget så att det inte blir dels möjligt, men att det inte också blir för kostsamt för de som driver terminaldriften då, att ladda på terminal. Mm. Vi har brutit ner det här på helår och timvärden och gjort simuleringar för all verksamhet i terminalen plus alla fordons energibehov med laddning. Oj, vad spännande. Det är kort projektet. Mm. Det är jättespännande. Och tittar ni då på data från faktiska terminaler? Ja, vi gör en kartläggning. Om man summerar ihop fler projekt som vi gör, inte bara här, så kommer vi kartlägga ett mellan 25 och 30 terminaler ner på timvärden. Och med interaktion mot nätbolag. Så att vi tittar på ganska stor mängd terminaler i alla elområden till exempel. Vilket är intressant. Och med olika nätbolag och olika fastighetsägare. Så att grundmodellen blir densamma, analysmodellen densamma. Resultatet blir helt olika var man befinner sig någonstans. Det är ju jättespännande. Och även om det här forumet för att sprida forskning som görs inom samspel. Så är det ju otroligt intressant också att kunna lyfta annan forskning som görs. Och det är ju helt otroligt att ni kommer sitta på liksom, kunskap om elektrifieringen. Och behovet av el och effekt i 25-30 terminaler. Jag tänker att hela branschen skriker efter den typen av information. Ja, men vi delar, det är många som vill dela data. Och vi vill ju också ha data från andra, så att det går åt båda håll. Men alltså, så sent som i förmiddags var det en så här regeringsuppdrag, någon utredare som ringde om det här. Och vi har ju också i alltså den här effektkommissionen i Region Skåne som är väldigt intressant, som vi samverkar med, och Sydsvenska Handelskammaren. Close har ett projekt inom det här, så att vi försöker liksom att samverka med alla som jobbar med frågan. Mm. Och vad kommer resultatet bli? Är det liksom förslag på policy och styrmedel eller förslag på affärsmodell och även kanske dimensionering? Hur kommer resultatet för projektet se ut? Ja, det vi har lovat och det ska jag försöka leva upp till då, det är egentligen att vi kikar både på affärsmodeller och det blir ju en sån här samverkansaffärsmodell där då transportören är själva orkestreraren och där du har den 5, 6, 7 ungefär de jag räknade upp tidigare parter som måste tycka att det blir bra spelregler att de vill vara med på den här resan för annars händer det ju faktiskt inte, alla behövs. Så det är en typisk samverkansaffärsmodell som vi har på att utveckla. Det kan se ut på lite olika sätt.
Så det är en leverans. En annan leverans, det är faktiskt en projektering för hur man skulle kunna bygga om terminalerna och investera i dem för att gå till 100% elektrifiering. Mm. En tredje del som vi sökte ett nytt projekt i förrgår med Vinnova, där man tittar på hinder mot uppskalning ur fem dimensioner. Där kommer sådana här saker som utbildning och invanda beteenden och värderingar och vad man har för kultur med. Och det kan låta långsökt, men där sitter mycket fast. Och jag skulle höja det som en av de viktiga punkterna vid sidan av affärsmodellerna. Så att förstå varann över olika sektorer, att komma överens om hur man ser på risk och att man kommer överens om i vems balansräkning olika investeringar hamnar. Mm. Det ska jag säga de tre viktigaste aspekterna. Tekniken ska jag säga att det inte är ett problem. Mm. Ja, men jättespännande. Det där är typiska frågor som jag tänker vi ska plocka upp sen när vi pratar med Adam också. Men en lite praktisk fråga bara. Om man vill följa ett projekt, hur gör man det på bästa sätt? Kommer ni sprida resultat längs med vägen eller får man vänta tills ni är klara? Nej, men vi kommer ju ha från något av de här projekten. Nu vet jag inte vilket som kommer stå som avsändare, men vi planerar att genomföra Almedalen i sommar till exempel. Så att första veckan i juli kommer vi vara på plats och förhoppningsvis även webbsända eller spela in. Så det blir ett sånt tillfälle. Sen om det är någon specifik fråga och lite mer akut så kan man ju vända sig till oss. Men däremot har vi ju inte någon sån här löpande uppdatering att vi liksom har en projekthemsida eller något sånt. Utan det vi jobbar väldigt mycket med nu är datainsamling och vi har börjat göra simuleringarna. Alltså vi har kommit en bit ändå, men det finns nog inte färdiga resultat publicerade och spridda först i juli nästa år. Alltså 2022. Mm. Det är ju ändå inte, det är inte så långt bort. Det kan vi nej, det hade gått snabbt. Men du, tack Roland. Jag har massa frågor, men jag svarar dem tills vi har med Adam också. Så där, välkomna tillbaka. Jag hoppas alla hittar tillbaka till scenen. Och jag uppmuntrar er också att ställa frågor som ni kanske har kommit att tänka på nu under den här minglet till Adam och Roland. Och välkommen också Adam Holmer på Vattenfall Network Solutions. Tackar, tackar. Det är roligt att vara här. Jättekul att ha dig här. Där kom min hund, välkommen den också. Jag tänkte jag ska börja fråga dig Adam, hur jobbar ni med laddning av kommersiella transporter på Vattenfall Network Solutions? Yes, alltså, Network Solutions är en del av Vattenfall som jobbar mot industrier och med tunga transporter. Och som du nämner Roland, vi har vår tjänst Power as a Service. Och det är att vi erbjuder laddinfrastruktur som en tjänst. Vi tycker det är jätteviktigt att vi ställer om till elektrisk eldrift i transportsystemet. Och då måste det vara lätt för de här aktörerna. Så vi vill erbjuda allt det här som en tjänst, enkel månadsavgift. Och så tar vi ansvar för allting. Design, drift, underhåll, optimering på olika sätt. Man kan se det som en försäkring. Till exempel, och man kan se det som att vi hjälper till att ta investeringen som du också pratade om tidigare Roland, vems böcker det här ska stå i. Och det här är en kommersiell produkt vi erbjuder, men vi har också flera pilotprojekt igång. Vi hjälper till att stötta elvägsprojekt till exempel, och vi testar laddning uppe i arktisk klimat för att nämna några. Oj, det lät jättespännande. Det ska jag fråga mer om. Jag tänker att om ni skulle kunna berätta om några av, ni har jobbat med det här ett tag, om några av de lärdomar ni har från ett arbete med laddning av kommersiella transporter. Mm. Vi har ju lärt oss att det är väldigt lätt att köpa en elastbil. Det är ju många kunder som har köpt en elastbil och sen så väntar man lite, sen är det dags att köra. Och så den här laddinfrastrukturen då, var klickar man hem den? Och så inser man ganska sent att det är ganska komplext. Det ska vara skalbart, det ska vara rätt från början och det finns så många olika parametrar att tänka på. Så där är kanske ett litet kunskapsgap med att man ska ta tag i det här tidigt från början. Och sen tycker jag att vi har lärt oss att det här är liksom inte bara en teknikfråga utan det är ett systemskifte på så många plan. Om man har ruttplaneringen kan behöva läggas om till exempel. Och det involverar ju liksom förare, schemaläggning, arbetsmiljö, rutiner. Det handlar inte bara om att byta fordon. Utan det här ändrar ju ganska fundamentalt kanske hur de här bolagen gör sina affärer. Förlåt, vi ska komma in på det, alla de här olika aktörerna som medverkar, som Roland också räknade upp här innan. Men när du hörde Roland presentera Adam, vilka reflektioner fick du då? Jag tyckte det lät intressant. Du nämnde ju att balansräkningen var en stor fråga.
där vill ju vi ta den, så att jag har inte riktigt reflekterat så mycket med den frågan, vem som tar den, utan det gör vi. Men sen är det intressant det här med simulera. Jag har suttit själv och simulerat en del, och det funderar man ju väldigt mycket med flexibilitet, hur det kan se ut mellan olika dagar till exempel. Vilken flexibilitet är rimlig att planera för. Och de vi pratar med gör ju det här för första gången. Så att det är väldigt intressant att om det finns data som man kan ta reda på och luta sig tillbaks mot. Man kanske inte har precis rätt tanke från hur man tror det ska gå till hur det faktiskt bör gå till. Precis. Och jag tänkte en fråga som vem som helst kan få svara på. Men jag är lite nyfiken på, hur ser liksom laddmönstret ut för antingen tunga eller lätta kommersiella transporter? När kommer de liksom in till terminalerna? Ser effekttopparna likadan ut som personbilar, eller ser det lite annorlunda ut? Jag kan börja. Ja, men gör det. Det mönstret som det ser ut idag då, när du kör med förbränningsmotorer, och som liksom hela det här är ju väldigt uppstyrt sedan väldigt lång tid tillbaks, liksom hur godset passerar genom Europa, kommer till de här terminalerna i Sverige. Och det börjar egentligen med att du har tyngre linehaul-fordon som åker mellan terminalen och delar ut gods. Så de kommer in vid olika tidpunkter under natten, och det elektrifierar man dem, där är ju höga effekter. De kanske stannar i terminalen 2 timmar och skulle då behöva liksom 100 kilowatts storlek eller uppåt. Va? Så där sticker effekttopparna iväg ganska ordentligt om de laddas i terminal, vilket de med fördel gör när de släpper gods och så. Så att det är den delen. Sen den stora volymen fordon, det är de här last mile-fordonen som är 3,5 tonnar upp till typ Volvo FL-fordon, och de idag så kommer de in vid 4-tiden på eftermiddagen, och sen åker de ut igen vid 7 på morgonen. Så då kan man ju ladda långsammare då. De 3,5-tonnarna kan man kanske gå ner på 11 kilowatt eller något sånt där. Dubbelt så mycket på de andra. Men allt det här förändras ju. Alltså, kan vi köra på el? Kan vi köra till paketskåp som är nära där man bor? Sen är det ju väldigt stor del i business to business. Kan business to business, typ fordonstillverkarna själva, får sina leveranser från transportörerna med eldrift. Går det att göra vid andra tider på dygnet, så kan man då lägga in fler rutter, för att både den här delen ökar ju, sen e-handeln till konsument ökar ju radikalt. Så vi har sett det i andra projekt att man kan nog behöva lägga in en till rutt kvällstid. Och då ökar ju behovet av att ladda ännu mer under den korta tid man då är där. Och en elfordon är dyrt, men billigare att köra, så man vill ju att det ska köra mycket. Men då blir det ett ökat tryck på effektsidan. Har du någonting att tillägga, Adam? Kan jag lägga till då? Ja, men jag håller med. Och våra kunder på lätta lastbilar laddar också depåladdning med relativt låga effekter. Publik laddning längs med motorvägen får ju mycket uppmärksamhet. Det är inga stora volymer där, men den är ju nödvändig för riktigt tunga transporter. Där kostar det ännu mer med stillastående fordon, och de ska långt. Så att där behövs ju den i tillägg. Och tyngre transporter kommer generellt sett behöva mer effekt också. Bussar kan jag nämna. Bussar, de laddar ju väldigt mycket under natten. De anpassas efter hur vi lever ju. Och det är väldigt bra, för att då får du liksom omvänd effektproblematik. De använder mycket effekt när vi andra använder lite effekt. Mm. Precis, och det är ju sant. Att där börjar vi kanske inte... Väldigt otroligt att vi börjar transportera även människor på natten för att bussar är tysta och släpper ut mindre avgaser. Mm. Men lite för att komma in på de här olika lösningarna som finns då för att hantera effektbehovet. Vilka lösningar tittar ni på, Adam? Vi tittar i första hand på laststyrning, hur man anpassar laddningen. Alltså det blir alldeles för dyrt att ställa upp 30 snabbladdare till 30 fordon om det inte behövs. Utan så där har man mjukvara som tar hänsyn till när fordonet ska avgås. Så man kan anpassa laddhastigheten utan att för den delen behöva säkra upp eller köpa mer
hårdvara eller för höga effektkostnader. Så det är ju förstahandsvalet alltid, försöka styra. Och tittar ni på några andra? Det har ju... Ja, vad sa du? Nej, förlåt. Jag tror att det är bara lite fördröjning. Fortsätt av den. Mm. Nej, men det finns ju batterier också som man kan ha. Det kan löna sig i vissa fall rent ekonomiskt att köra. Men det kan också vara fall där man måste ha det för man inte får till en nätanslutning. Antingen att det tar för lång tid eller att det är trångt elnätet just där. Mm. Och Roland, har ni några andra lösningar som ni tittar på i tillägg till de här? Nej, alltså vi har ju räknat, när vi har tittat på det här och om man sätter sig i scenariot att man elektrifierar allt, även linehaul, och allt ska laddas i terminal, vilket jag inte tror är så klokt. Men om man leker med den tanken, då är det ju effektuttaget kommer liksom öka i beroende på storlek på terminal och lite andra saker. Men storleksordningen från en faktor 8 upp till en faktor 14, vilket liksom är väldigt tufft i många elnätsområden och det blir för dyrt och massa saker. Men liksom de storheterna vi pratar om, så att dubblingar till fyrdubblingar till sexdubblingar, det tror jag nog vi kommer få se på liksom vad man skulle behöva i effekt. Och det är som Adam säger, alltså det lägst hängande frukt är laststyrning. Och där finns det ju bra, alltså det finns ju en Genic, det finns andra företag. Så att mycket av hårdvaran kommer ju från Kina, men mycket av mjukvaran skulle kunna komma från svenska företag. Och det är liksom värt att hylla det här också. Vi har också jobbat en hel del med Elon Road och deras laddteknik, det vill säga att man skulle kunna även längs vägen, man ser det som en liksom ganska avlägsen teknik kanske i vissa fall, men det är inte en helt dum tanke för att jämna ut effekt och även undvika att betala lön till förare, att man på vissa sträckor, kanske en kilometer här och där, kan ladda medan man kör om det är mycket trafik på de vägen, man vet att man har ett bra underlag. Sen är inte vi kär i någon speciell teknik. Vi tittar på sol, vi tittar på batterier, vi tittar på vätgas, vi tittar på laststyrning, vi tittar också på hur man kan jobba med att ladda när man inte kör paketbanden som drar mycket effekt i terminaler och så vidare. Och vi tittar även i diskussion med elnätbolag, för att det här tar ut mycket effekt på natten och industrin tar ut mycket på dagen, så det skulle kunna gå att hitta någon typ av modell, även fast det är ganska hårt reglerade koncessionsområden och man ska ge lika för alla kunder. Så skulle man på affärsmodellsidan kunna göra vissa saker också. Någon typ av villkorade avtal då? Ja, alltså lite mer dynamiska effekttariffer. Mm. Alltså att effekttoppen kanske skulle vara billigare när det är låg last och sådana där saker. Det finns liksom en varierad grad av möjligheter där som vi tycker är jättespännande. Så att den här samverkansmodellen med allt från liksom åkerier och biltillverkare till nätbolag och sådana spelare som Network Solutions är liksom, man behöver ju allt det där för att få den här orkestern att spela ihop. Ja, precis. Vi ska prata vidare lite om flexibilitet. Men jag har en fråga här från publiken, från Agneta Linder till Adam. Och frågan är, hur många laddstolpar funderar ni att sätta upp per laddpunkt? Jag tänker då hon menar per liksom laddstation. Gör ni först en analys av hur många lastbilar som passerar en plats samtidigt och dimensionerar efter det i frågan? Ja, alltså, den frågan tänker jag är för publik laddning längs en väg. Och där är ju Vattenfall aktiva med InCharge, publik laddning. Vi är i en annan del som alltid jobbar B2B, alltså vi jobbar med en logistikaktör till exempel eller ett bussbolag, och då frågar vi ju dem vad de behöver. Så att vi kommer nog inte sätta upp en sån här liksom på chansning längs med en väg, utan vi får hitta en depå och då kollar vi på hur mycket lastbilar eller bussar de har och hur många de planerar ha framöver. Och så jobbar vi också med simulering för att ta fram rätt antal laddpunkter. Men jag tänker, Roland, det kanske är någonting som ett sånt typ av resultat som kommer från ert projekt på ett sätt. Alltså publikladdning? Nej, jag tänker just den här dimensioneringen av hur mycket effekt och hur många laddpunkter som behövs på en terminal till exempel.
Ja, nej men det, alltså i och med att vi tittar ner på timme för ett helt år och vi egentligen översätter varenda fordons dieselförbrukning per dygn till hur mycket laddning som behövs i respektive bil eller lastbil då. Plus att vi tittar på terminalens befintliga förbrukning och vad man kan lösa med lokal produktion och ja, batterier och laststyrning och allt det här. Så det som kommer ut ur vår simuleringsmodell, det är ju egentligen det ökade effektbehovet och vi gör en vidare analys vad som skulle vara liksom den mest kostnadseffektiva. Första steget är, går det att elektrifiera? Det blir lite en ja och nej-fråga där först. Och sen hur mycket ska man styra bort mot laddning längs under rutt, om det också är möjligt, för det finns ett produktionsschema som inte tillåter särskilt mycket hos transportörerna. Och sen efter det, då är det naturligtvis den kostnadsoptimala lösningen. Ja, men toppen. Jag tänkte när vi kom in på det här med liksom kostnadsoptimalitet och så. I vilken grad kan flexibiliteten inte bara bli en undvikt kostnad utan även någonting man kan tjäna pengar på med tanke på att vi har suttit i koordinatforum här hela förmiddagen för laddning av transporter? Adam, om du vill börja. Ja visst, alltså jag tror jättemycket på den potentialen. Det är väldigt svårt att säga hur elnätet kommer se ut framöver, men det finns ju väldigt många utmaningar. De här fordonen har ju en jättestor flexibilitet som kan nyttjas. Coordinate är liksom ett exempel på det. Men jag tror det kommer komma upp andra möjligheter också. Och jag tror framför allt, även om det går nu, så tror jag det är när Vehicle to Grid blir implementerat på riktigt. Då tror jag att det kommer gå fort. Då kommer det spela stor roll. Tack Adam. Och Roland, har du några kommentarer kring den frågan? Det är lätt att bli väldigt förtjust i den typen av tankar såklart. Vi tittar ju liksom att även om du på en terminal sätter upp battericontainers på några 3, 4, 5 megawattimmar eller vad det är, så har du ju ändå 10 gånger så mycket fordonen. Det vi har tittat på också, det är naturligtvis alltså frekvenshandelstjänst med FCR och AFFR och sådana saker. Och vi har ju etablerat ett koncept som vi egentligen kallar Terminal to Grid, ungefär som Vehicle to Grid, fast terminalen har ju 200 och tyngre fordon som går mot griden. Och hur man då inte bara faktiskt blir ett dilemma för elnätet, utan en möjlighet också, det har vi tittat. Och vi tittar på samspel i det lokala elnätet mot överliggande regionnät, hur man liksom kan balansera mot industri och annat. Så att vi nosar på dem, men det är ju inte forskningsfokus här, men vi liksom tar med oss den typen av frågor. Problemet är ju som i Västberga, där liksom alla terminaler ligger i samma lokalnät och är kanske även i samma transformatorstationer ibland. Det där kan bli utmaning, det är också lokalt olika. Ibland kan det matcha väldigt bra. I vissa fall ser det faktiskt inte ut att matcha så väldigt bra. Jag tänker vi ska komma in på den här delen. Absolut. Med aktörer kopplat till det här, jag menar, det kommer ju komma de här marknaderna, men det kanske inte är så att logistikbolagen själva vill vara så värst aktiva i det här. Så att det är också en sån här aktörsfråga eller affärsmodellsfråga, hur man kan göra ta hand om det på ett annat sätt. Ja, men jag håller verkligen med om det, för att det ena är liksom, det är balansräkningen som ni vill ta. Sen finns det liksom en energiaffär i det här som också innebär en ganska stor risk. Som blir helt ny liksom för transportören. De har ju liksom aldrig haft en dieselpump vid terminalen, men nu ska de liksom, ja, kastas in i det samtidigt som elektrifieringen sker. Det vi har sett hittills också, det kan vara värt att skjuta in. Där Vehicle to Grid eller Terminal to Grid är väldigt intressant, men som vi ser nu så är våra stora utmaningar att få tillräckligt mycket energi varje liksom minut fordonen står i terminal för att ladda dem. Så idag finns det inte en möjlighet för dem att ge ifrån sig energi med de preliminära resultat vi ser på de flesta ställen i alla fall. Och det svarar nästan på frågan, för vi fick en fråga från Henrik Forsgren, ser jag. Hur mycket vehicle-to-grid kan man räkna med i samband med kommersiella fordon? De ska ju alltid rulla. Så då svarade du faktiskt på den frågan. Svaret ligger lite i frågan också. Ja, precis. Man ska rulla ännu mer.
Vi ska ha nattleveranser, vi ska ha... Ja, man kan bli lite överväldigad av över hur mycket energi och hur mycket effekt som krävs för att få in dem i fordonen. Och sen, vi har ju hittills konstaterat att vi tittar inte ens åt andra hållet än förrän vi börjar liksom få grepp om att det går att lösa det först. Tack, jag lyssnar. Jag bara försöker hantera min hund samtidigt. Jag tänkte avsluta med en sista fråga här. Och det är lite det här som har att göra med liksom de olika aktörerna som ska vara inblandade och kunskapen hos de här aktörerna som ska sättas in i helt nya saker. Hur är kunskapen hos transportbolag och fastighetsägare när det kommer till laddning? Eller vilka aktörer behöver få kunskap om vad? Får ni säga någonting kort om det? Jag kan börja med Adam då. Men de har kunskap, de känner till laddning, men behöver förstå att man kan ladda på andra sätt. Man behöver inte alltid snabbladdning till exempel. Och när det kommer till flexibilitetsmarknader och optimering av transformatstationer och sånt, så tror jag att man behöver hjälp. Precis, och där kommer ju ni in. Var exemplariskt kort och koncist. Roland, har du någon sista kommentar? Jo, nej, men jag håller med där. Sen tror jag liksom att ett av hindrarna är faktiskt att allt från fordonstillverkare till åkerier, som man kanske ibland glömmer lite grann, som äger fordonen, transportörer, elnätbolag, fastighetsbolag, som alltså transportörerna äger ju ofta inte sina egna terminaler. Och så kan man ju ingrepp i fastigheterna också. Där, alltså en större, djupare förståelse för varandras verkligheter och vardag skulle vara en propplösare helt klart för att få det här, att om man ser på snabb rollout, snabb uppskalning, då är det väldigt viktigt. Ännu fler fastighetsägare och transportbolag på samspelarena framöver, helt enkelt. Mm. Försök få med åkerier också. Ja, åkerierna. Men med det så får jag tacka för den här panelen. Så tack så jättemycket, Adam och Roland, för era perspektiv. Tack själv.